Kisse. Kom, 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 kom. Kisse. Sluta barn! Hur är det fatt? Kom, Bilde. Tidigt uppe? Ja. Får man hjälpa till? Ja visst. Rutger, vindkatten och kom ut till sen. Titta du, det är säkert bra för hjärtat. Tyst, väcken inte. I din ålder får man betala grova pengar bara för att få se på någonting så vackert. Kom så går vi. Är det hjärtat? Nej. Du skulle inte ha burit så tungt. Du vet att du får ont. Det var roligt. Det var roligt att arbeta. Det var så länge sedan. Har du tagit din tablett? Jag vet inte. Du vet inte. Ja, men du är en hopplös patient. Så här, ta den nu. Vad är det? Det är sånt som man ger till gamla hästar när de inte vill gå i backar. Arsenik. Lite grann bara. Mm. Vad är det? Konjak? Lite grann bara. När oskulden sover står änglarna som på nålar. Va? Ja, det var en teckning ibland där en gång för länge sedan. På en naken flicka. Kanske Mem. Kommer du ihåg Mem? Du, jag går tillbaka och tittar på flickan. Varför det? Låt henne sova efter det. Det var någonting som var fel. Jag såg inget fel. Tvärtom. Jag tror att hon är död. Nej, hon sover bara. Väck henne då. Nej.
Hon har varit död i flera timmar. Hur tror du det? Blåmärkena under käkbenen. På bägge sidor. Ja, de är inte stora, men... Vad ska vi göra då? Stanna här. Rör absolut ingenting. Jag kommer snart tillbaka. Jag hoppas att de har telefon i kiosken. Kolla, snuten sover. Och hur kom ni in här då? Genom dörren. Ja, men den är ju låst. Den var öppen då. Ja, det spelar ingen roll. Här får ni inte vara. Ge er iväg härifrån. Du, har du 500 spänn att låna oss? Du. Det här är faktiskt ingen bank. Det är en polisstation. Ja, det är polisen i stället. Va? Vadå, har du blivit dödad? Vi har faktiskt blivit rånade. Vi behöver 500 spänn. Ja, 500 spänn, det är väl ingenting för dig? Ja, men det här är väl för helvete ingen dag. Här, ge dig iväg härifrån nu. Så, ut med. Ja, förlåt. Aj, fan, håller ni på mig? Ge dig iväg härifrån, säger jag. Ut! Fort! Hallå, ja. Jo, det är hos polisen. Ja, jag var bara tvungen att stänga en dörr. Ja, men hur kom ni till Furholmen då? Det går ju ingen badbåt förrän klockan 9. Jaha. Jaha, men om fru Einestam är vänlig att stanna kvar där ute. Doktor Einestam. Stett. Ja, men om fru doktor Einestet är vänlig att stanna kvar där ute så ska jag se vad vi kan göra. Ja, ja, jag hör om mig. Ja, vi ska komma. Ja, vi kommer omedelbart, ja. Ja, tack. Där gick den frukosten åt helvete. Telefon. Jag är i Norge och fiskar. Men det är jourhavande. Han säger att det är viktigt. Ja, men det får han ju gå till Kronborg. Det är ju han som är chef nu. Säg det. Säger att Kronborg säger att han ska ringa dig. Va? Vem ska ringa vem? När ska du lära dig prata svenska? Men... Ja, det är Jörgensson. Larsson, ta det lugnt nu. En gång till. Vem har ringt och när? Ja. Ja. Utmärkt, Larsson. Ja. Har du ringt Gryt? Varför ringer du mig sist nu? Ja. Ja, jag kommer. Jag går ner som vanligt. Ja, jag kommer. Hörru du, en sak till. Vem har satt dig som jour? Vet Gryt om det? Ja, det kan jag tänka. Han kommer. Ska jag ta in de här sakerna igen? Ja, tack. Ska jag köra dig ner? Nej, tack.
Tjena, jag väntar på det. Hoppa in i bilen så sticker vi direkt. Ja, men, Hänga med en. Hoppa in bara. Är det du eller jag som får befälet här? Just nu är det jag. Hoppa in. Ja, har du krockat tjänstebilen? Ta bakdörren. Jävla rishöga. Konservöppnare för att komma in i den här. Gryta, var är han då? Han åker direkt ut med sina jabbar. Polisbåten ligger väl i Fjällbacka och badar, som vanligt. Den är på väg hit, från Grävdestad. Åker Gryt med då? Gryt? Han har en båt i varenda hamn i hela Bohuslän, så nå tar han sig ut. Han har kallat in teknik, Johan. Hans gäng åker med tullkryssar. Men vi ska vara före dem där ute. Men då kommer jag ju inte in i bilen. Kom ut då! Det får du se. Hoppa in. Min båt? Ja. Ja, men det är ju lås. Jag har inga nycklar. Varsågod. Tack för lånet. Fick du någon fisk? Jag kom aldrig ut. Telefon ringde. Nej, men det menar du. Gryt. Enligt. Att hon hette den där som ringde? Einerstedt. Einerstedt. Thorborg. Einerstedt. Hon var rättsläkare, hon. Ja. Har du hunnit kolla upp henne då? Ja, de har haft henne i 20 år i Uppsala. Duglig men lättretad. Tycker inte om att bli stressad eller motsagd. Det låter som beskrivningen på en rättsläkare. Eller? Hon Larsson. Morgon, chefen. Så Larsson är här också. Ja. Det är ju tur att vi har Larsson, annars skulle väl stationen falla ihop. Tack, chefen. Ja, var är flickan? Ja, jag vet inte. Jag bara spärrar av. Så du bara spärrar av? Ja. Kom, det är här borta. När hade du semester på sommaren sist? Det vet jag inte. Nej, men åk då. Vi klarar det här själva. Vill ni bli av med det? Vad är det med dig? Det var faktiskt ren omtanke. Du behöver semester. Kan jag få se på liket först? Ja, visst. Tro mig, polischef Jörgensson. Hon är död. Ja. Jag tror er, doktor Eichnerstedt. Jag går tillbaka till avspärrningen. Vad gör du? Inte en klätrasa. Ingen väska, ingenting som talar om vem hon är. Vi trodde att hon sov först. Vad är det som gör att ni tror att det är en anatomiskt kunnig person som har strypt henne? Men jag har inte sagt att hon är strypt. Nej, det där är inga vanliga strypmärken. Ni vet väl ändå var luftstrupen sitter? Vad betyder de där små blåmärkena då? Om de har med hennes död att göra, så är det en person med kunskap om anatomi som har gjort det. En som vet hur man dödar med bara händerna och med minsta möjliga kraft. Hur länge har hon varit död? Det får ni fråga er rättsläkare om. Ja, det var det jag ville fråga er om. Vill jag åta er det här fallet? Vad tycker du, Rutger? Sätt igång, vet jag. Stå inte och prata. Anna! Jag kan inte läsa. Det är förbjudet. Det är förbjudet att tillträda här! Gå tillbaka nu! Jag vet inte.
Släpp! Släpp honom! Han är fan inte klok, snuten. Släpp mig! Ja, jag ska nog fan släppa dig! Nej, nu tar vi sticka ifrån, ungar. Vi har inte tid att leka med er just nu. De här jävla ungar, va? Larsson, gå upp och hjälp Tyrén. Så kan du gå hem och sova sen. Ja, ja men. Hur länge kan hon ha varit död? Mellan 6 och 8 timmar. Våldtäkt? Ja, det är svårt att säga. Det får undersökningen utvisa. Om vi tar upp henne till lasarettet så ska jag titta på henne. Är det någon som har sett den? Nej, inte än. Ja, här har du ditt intressanta skräp. Du, Larsson? Ja? Du har möjligen inte sett henne förut. Nej, ja, hon är inte från stan i alla fall. Nej, inte från öarna heller. Är du säker på det? Ja, ja. Gryt känner ju stans alla tanter och jag känner döttrarna. Ja. Badgäst alltså? Ja. 1,30 000. Lycka till. Nej. Vad ska jag säga till pressen? Ingenting. Blir det ingen presskonferens? Klockan 16. Disa! Vad gör du i mina råder? Jag sätter bara det någonstans. Har inte du semester? Nej, men det är du som har semester, inte jag. Och kassetten har alltid legat här. Sådär. Tack. Du, i 5 år har du talat om din sommarresa till Norge med Silla och så står du här. Vad säger hon nu då? Jag vet inte. Nej, karar i kräk, det är vad hon säger. Vet du vad jag har gjort? Ja, då har vi skilt dig. Du är det tristaste jag vet. Varför det? Du gissar alltid rätt med en gång, det är inget roligt då. Ja, förlåt, ursäkta mig. Vill du göra ordning lite kaffe till mina 2 gäster, så snälla? Ja, tack. Ser du att jag är glad? Ja. Är Hector lika glad? Ja, det är svårt att veta för han var aldrig riktigt nykter. Nu är jag bara din igen. Mm, det är bra det, för att jag har så mycket att göra, förstår du här. Kom och ge mig en kram åtminstone. Ursäkta, förlåt. Ja. Det var 3 kaffe beställt. Ja, varsågod och sitta där. Hur var det på lasarettet? Vad som framgick ur den rapporten? Hur dog hon? Om jag inte har fel, och det tror jag inte att jag har, så blev hon medvetslös genom att blodtillförseln till hjärnan blockerades. Ja, det går mycket lätt om man trycker exakt rätt och inte möter något större motstånd. Men om sen blockeringen fortsätter så upphör andningscentrum att fungera. Och man dör alldeles naturligt. Lugnt och stilla. Lugnt och stilla. Så det var ingen våldtäkt? Troligen inte. Ni sa tidigare när vi var ute på ön att ni gick tillbaka för att det var något fel. Vad var det som var fel? Hon låg fel. Låg hon fel? Hur då?
Men det är väl alldeles klart att om solen går upp i öster, vilket den gör, så måste flickan ha gått och lagt sig naken i skuggan. Då är det ju något fel. Det var därför jag gick tillbaka. Jag förstår. Vad var klockan då? 6:15. Exakt. Jag förstår inte heller hur en sån här människa är skapt. Jag vet bara att det finns en fruktansvärd risk att han har utlöst någonting som han måste upprepa. För övrigt kan han vara alldeles normal. Som vem som helst. Har ni träffat på något sånt här förut? Ja. En gång. Risken är alltså att han gör det igen. Vandrande, osäkrad bomb, så att säga. Exakt. Ni måste få tag på den här mannen mycket snabbt, polischef Jörgensson. Jag har förstått det, doktor Engström. Ja, skärpt kärring. Ja, lite sträv. Men det gillar väl du förstås. Ja. Här sitter vi. Vet inte ens vem flickstackaren är. Vi har 3 timmar på oss. Innan vi blir offentligt hängda i press. Gustav? Ja? Något nytt? Hej. Hej. Vi går ner och tittar på Teknik Johans utställning. Ja, gör det. Ja. Jag kommer senare. Ja. Det här var nog den sämsta loppmarknad jag har sett. Och vad har du mest av? Udda skor och trosor. Vilket betyder att folk brukar lämna den när du är nyklädd endast i en sko och utan byxor. Det verkar vara det vanliga, ja. Ja, det vi söker det ligger antagligen på havsbotten i en plastpåse med sten i. Säkert. Tyrén, vad fan är du här? Du är ju vakt på Furholmen. Jag lånade honom. Det finns gott om folk. Jaha, det avgör du antar jag. Vem tycker du jag ska låna av då? Låna av dig själv? Ja, då kan vi skriva om dina vaktlistor. Och varför det? Folk byter ju i alla fall som de vill. Nej, det här ger ingenting. Det ger ingenting. Nej, jag går hem och äter. Jag är tillbaka om en timme. Det där skulle jag aldrig klara av. Vadå? Bara stänga av sådär. Och så 3:e världskriget hade brutit ut. Då skulle han hem och käka middag en timme. Säkert. Men semester vågar han inte ta. Nej, inte med sådana medarbetare som vi. Ja. Ja. Den där flickan, jag kanske såg henne. Kanske? Ja, hon var... Det var likt fotot. Ja, var någonstans och när? Utanför kaffedoppet. Igår. Norska. Ja, vad hände då? Ja, hon frågade mig efter en damfrisering. Och då visade jag henne till Karlsgatan. Jag trodde att det låg en damfrisering där. Ja, det gör det inte. Var hon ensam eller i sällskap? Ensam. Och du då? Ensam. Jaha. Såg du någonting mer? Nej. Ja, hur var hon klädd? Något vitt, kanske. Ja, det norska? Ja, ja. Jaha. Ja, hon... pratade lite konstigt, gjorde hon. Dialekt. Något annat? Nej. Jag vet du hur många norska turister vi brukar ha här en sommarvecka? Mm. Nej. 40 000. Och en fjärdedel av dem är ungdomar. Ja, mest flickor. Ja, jag ska ta och kolla upp damfriseringarna. Jaha. Ska jag tillbaka till Furholmen nu då? Ja, tills vidare. Ja. Nå, hur trivs du annars? Trivs? Ja, du har varit här en tid nu. Du kan ju jämföra.
4 veckor. Ja, det är väl lugnare hemma i Borås. Den här staden är inte riktigt klok på somrarna. Nej, kanske. Ja, hälsa grabbarna att det blir nya vaktlistor från och med imorgon. Ja, enmanspatruller då, kanske. Kanske och kanske. Larsson. Chefen. Kontrollera utrustningen. Atomen. Du. Var är du på väg någonstans? Jag ska till Kjevalviken. Varför det? Jag är vid kriminalen nu. Ja, jag ska ut och fråga folk också. Har Kronborg blivit hastigt sjuk? Nej, det var han som bad mig. Det är inte möjligt. Men jo då. Det ligger en halv mil från brottsplatsen. Det är ingen risk. Jag hade glömt småbåtarna vid Kebbarviken. Du, Gustav? Ja, ja. Måste jag vara med på presskonferensen? Ja, jag har ändå ingenting att säga. Ja, vad ska jag säga? Ja. Att vi fortfarande inte ens vet vad flickan heter. Ja, fråga Kronborg. Ja. Ta bort dem åtminstone så jag slipper ha dem hängande utanför dörren. Se, vi kommer om 10 minuter. Vi är klara om 10 minuter. Ni kan gå in där så länge. Ja, ja, okej. Ja, okej, då återkommer jag om det. Vad har du fått in den senaste timmen? Vi har en liten seriekrock på E6-an. Vi har 2 inbrott i husvagnar, 2 snatteri, 3 fyller. Du, och så har den här kärringen som gubben ringde och anmälde som försvunnen. Nu har hon ringt och anmält gubben som försvunnen. Så nu är de försvunna båda 2. Och så har vi ett litet slagsmål ner på posten. Ja, du, tack. Det räcker. Hej. Kan vi få snacka med chefen? Chef, han finns där inne. Ja, väl. Hej. Tack. Hur kom ni in? Genom dörren. Vem ringde på klockan? Du förstås, ja. Ja, vad vill ni då? Vi har lite bråttom, förstår ni. Vad är det? Kusinen vår har varit bort sin igår kväll och så hörde vi att det var en pike som var blivit myrdet ute på öja Furuholmen. Hur gammal? 19. Hårfärg? Brunette. Läng? Så som oss. Varsågod och sitt. Du kan sitta här. Är det hon? Ja, det är henne. Är det? Ja, vänta. Få den. Vi måste vara noggranna. Hade hon något kännetecken eller något märke på kroppen eller i ansiktet som ni kommer ihåg? Som bara hon hade? Jo, hon hade sån födelsmärke, en sån skönhetsfläck som satt föran det ena öret. Här? Mm. Eller var det där? Här. Där, ja. Framför högra örat alltså? Ja, högra. Mm. Vad hette hon? Solgar Elfoss. Vi måste vara alldeles säkra här. Titta på den här. Vad är henne? Vad hände? Vilka var ni? Vänta. Thank you.
Så, varsågod. Ja, berätta nu. Vi har varit ute samma tre gutter. Och så kom vi hem till tältet och så. Och så när de tre gutterna hade gått hem och så sa hon att hon skulle gå och träffa en annan. En annan kille? Mm. Vem var det? Sa hon inte något om. Hon sa att vi inte skulle vara så nyskärriga. Mm. Vad var klockan då? Halv elva kanske. Jo, hon sa att hon skulle ut och segla. Mitt i natten? Ja, i månedskillen. Romantisk och lattlig, syns vi. Lattlig var det sista vi sa till henne. Var var hon ifrån? Hon var från Säbö på Västlandet. Vid Jörunfjord. Lika vid Ålesund. Säbö? Är det inte ett berömt laxfiskeställe eller där? Jo, föräldrarna hennes har en gård där så. Vilket sammanträffande. Vadå? Varför det? Förena nytta med nöje. Hur då? Vad menar du? Arbete med semester. Jag förstår inte. Men packa dina spön. Oslo. Jeg har vært i Sæbø alle sommerferiene hos Solgeir. Jeg er kusiner. Ja. Kan du berätta lite grann om Solgeir? Vad har hon för arbete och vad hade hon för arbete? Och var bodde hon någonstans? Hon bodde hemma och så arbetade hon på gården. Hos föräldrarna? Ja, men hon ville bort. Hon hade sökt på en annan skola, sykepleierskolen tror jag. Mm. Hade hon någon pojkvän? Nej. Jo. Anders, men det blir slut i höst. Jag är ju klar att fortälla. Jo, får jag höra. Berätta lite grann. Jo, alltså de hade varit samman i 5-6 år och så träffade hon en annan i sommar. Ja. Men det sa hon inte till Anders, så det måste han finna ut själv. Ja, och så blev det slut med Anders alltså. På rekerenseri och vad har vi för detta? Jo, sketa kalsonger och vi tar våra inte bort. För här är polisen som vill tycka. Håll käft! Sitt ner! Var ni ute och segla igår kväll eller i natt? Nej. Vet ni eller såg ni någon båt som gick mot Furholmen i natt? Nej. Var det de mördades va? Ja, det vet vi inte. Var någon av er uppe i natt? Nej. Ja. Ursäkta att jag störde. Ha så trevligt. Hallå? Är det någon? Vad gör ni där? Ta bort hunden! Tyst! Gå ner med dig! Får jag komma ombord? Ja, visst får ni det. Men varför simmar ni hit? Nej, men du är ju polis. Polisman Evald Larsson. Jaha. Katarina Byman Sylvander, kalla mig Kat. Hej. Skål, välkommen. Kom upp, vet jag.
liten jag blev. Vill du ha en whisky? Nej, jag får inte dricka i den här uniformen. Nej, det är klart. Synd. Jag kan ju ta av den och vrida den lite. Ja, det är klart att du måste. Man blir lite förkyld när man badar med kläderna på. Kom ja. In, vet jag. Ja, tack. Oj, vad fin du blev. Ja, skål. Välkommen. Tack så. Du har en skruvmejsel och en tygtrasa och en gammal tidning. Ja, vad ska du med det till? Nej, jag måste göra rent pistolen, så det är inte bra när det kommer saltvatten i den. Ah, nej, det är klart. En tygtrasa, en skruvmejsel och en tidning. Mm. Yes. Mm. Stationen kom. Stationen här. Du hörs dåligt, kom. Det är Larsson från Kebalviken. Jag går av nu. Repetera, kom. Det är Larsson från Kebalviken. Jag går av nu. Tala högre. Du låter ju som om du ligger kvar hemma i sängen. Kom. Mitt pass är slut nu! Inbilla mig inte att du är i Kebalviken, annars var jag uppfattat. Ha slut. Jaha, så, varsågod. Larsson till Kat. Kom. Här ska du väl ha också. Tack. Då kommer det sig att du kom egentligen. Ha? Hade du några ärenden eller ramlade du bara i? Då ska du visa dem här. Och fråga om du var vid Furholmen i natt och såg henne. Ja, hon som blev mördad där ute. Vi låg vid Furholmen igår. Va? Vi låg vid Furholmen igår. Ja, du sa det, ja. Ja, men sen då? Ja, vi gick därifrån vid midnatt. Måste vara dem jag såg. Alltså, nu ska vi ta det jävligt lugnt här. Skärp dig nu. Var gick ni någonstans och vad såg du? Jag såg hur de badade nakna i månskenet. Mm. Det var så romantiskt, jag ropade på Byman, men han ville inte komma upp. Byman? Vem är det? Min man. Jaha. Romantisk längre. Ja, men vad såg du för något? Jag såg hur de lekte, hur de badade nakna i månskenet. Och som på bio. Man sitter och tittar på och känner sig gammal. Alltså, imorgon bitti, va? Nej, fan, imorgon. Det är nu. Alltså, nu klockan 8 så måste du gå till polisen och berätta det här. Och så fråga efter Jörgensson, polischefen alltså. Lova det, klockan 8. Lova det. Jag går aldrig upp före 12. Fan, jag sitter på E6 nu om 2 timmar här. Jag har inte tid. Du kommer att hämta mig. Fan, lova nu att du gör det. Tjata inte på mig. Kyss mig på natten. Nu?
En tidig fredagmorgon i juli hittas en 20-årig flicka mördad på en bardö utanför Strömstad. Alla polisens undersökningar är pinsamt resultatlösa, ända tills två turistande norska flickor dyker upp på stationen och identifierar sin kusin. På grund av personalbristen får polisman Larsson rycka in vid kriminalen för en dag, men denna förstärkning ger inte resultat förrän vid nästa dags gryning. Då kom det sig att du kom egentligen. Ha? Hade du några ärenden eller ramlade du bara i? Då ska du visa dem här och fråga om du var vid Furholmen i natt och såg henne. Ja, hon som blev mördad där ute alltså. Vi låg vid Furholmen igår. Va? Vi låg vid Furholmen igår. Ja, du sa det, ja. Ja, men sen då? Iakttagelser kan vara av värde, säger polischefen Gustav Jörgensson, som i dagens alla tidningar varnar unga kvinnor för samlag med okända män. Ursäkta, stör jag? Och därmed över till dagens väder som ser ut att bli ostadigt. Högtrycksryggen över södra... Har du sagt det som står i tidningen? Troligen inte. Så lätt migrän när jag stiger upp för tidigt. Jaha, nu har jag glömt vad det var ni frågade. Ja, det var den här vita plastbåten, om ni minns den. Om den hade segel på sig. Nej, det tror jag inte. Det såg jag inte. Hade den en mast där? Mast? Ja... Det är möjligt. Ja. Tack så mycket, fru Byman. Det var ju vänligt av er att ställa upp. Trots er svåra migrän. Ja, vi ska se till att ni kommer tillbaka. Ja. Ja, Evald sa att det var väldigt viktigt. Ja. Polisman Larsson, ja. Alltså. Om ni väntar där ute så kommer de och hämtar er. Ja. Tack. Vänta, får jag fråga hur dags besökte Larsson er? Ja, hur mycket var klockan? Ja, det vet jag inte riktigt. Ja, det var vid solnedgången. Ja, tack. Klockan 21.30 meddelade Larsson från Kebalviken att han gick av. Och att han inte hade någonting att rapportera. Nej, han gick tydligen inte av. Har du någon rimlig förklaring till varför du bara varnar unga flickor? Nej. Du kanske inte sa så? Nej. Vet du att jag har semester från och med idag? Nej, det kan du inte göra. Nej. Du kan väl stanna 3-4 dagar i alla fall. Jag behöver dig nu. Säg det en gång till. Jag behöver dig. Vill du ha kaffe? Ja, tack. Jo, det var en sak till. Ja, vadå? Jag behöver en ny skrivmaskin. Nej, det har vi inga pengar till. Jag reser på måndag. Hörru! Lisa! Det var 60 vi sa. Ja. Larsson, Gren. Det blir ingen mer bil idag. Fotpatrull på stan. Ja, men vi ska ju norrut. Vi ska bara hämta inte lite nu. Pengar. Någon måste synas på stan och ni syns mycket bra. Helt om. Marsch.
Du, Gryt förresten. Ja. Har det varit någon Katarina Byman hos dig då? Ja. Vad sa hon då? Ja, hon kom inte ihåg särskilt mycket. Ja, utom dig förstås. Hej, ut och syns nu. Har du någon tidtabell till kosterbåten? Vad fan, de hänger ju utanför dörren. Varsågod. Hej, Evald. Hej, hej. Ja, fint. Tack. Ja, men vad skulle min hem göra nu då? Du, känner du henne? Vet du vad hon heter i efternamn? Nej. Gryt. Gryt? Mm. Ge fan i henne om du inte vill gå nattskift resten av livet, du. Jag menar, bara som ett tips alltså. Ont i fötterna. Ja. Du, jag bor här uppe. Men varför står vi här då? Den går alldeles utmärkt. Ja, det vill säga, den var lite trög. Startade i morse, men det kan ju bero på luftombyten. Du, den där grabben som gjorde slut med Soljärn. Han lär jobba här ombord på färjan. Han heter Anders i förnamn. Men vad han heter i efternamn. Han fick aldrig med på bandet. Men vänta, jag tittar. Har du kommit in något nytt annat? Nej, inget av värde, inte det. Ingenting av värde. Larsson fick upp något vittne, men det var alldeles för vagt för att det skulle leda någonstans till. Hör du, han heter Gundersen. 21 år. Medellängd. Blond. Mm. Nej, inget av värde. Vi hoppas på dig. Ja, det ska vi inte tala om. Det var bedrövligt. Vi fick ju all uppmärksamhet som vi önskar oss, men... Du har säkert en journalist bakom dig nu. Heter du Anders Gundersen? Nej, han är på ferie. Eldforsgård. Var ligger den? Den ligger där borte. Är du svensk politi? Det var inte Anders som gjorde det. Om du nu är politi. Jo, det var han. Nej, du är nog politi. Du spör mer än du svarar. Du, vi får gå nu. Gryt så att vi skulle synas. Vi kan vara på balkongen nu.
Her er vitnemålet hennes. Hun var meget dyktig på skolen. Ja. Skulle du kunna tänka dig att Solgärd hade älskat med en man som hon aldrig hade träffat förut? Nej. Nej, du sa att hon var pappas flicka. Ja, nästan bara hans. Och sen blev hon Anders flicka. Ja, det kan man se. Varför tog det slut? De blev väl trötta av varandra, slik som ungdomar plejer att bli. När fick ni veta det? Igår kväll. Av prästen och politiet från Volda. Har ni flera barn? Ja, vi har en son. Och det är... Dere vet ikke hvem som... Nei, ikke den. Hvordan så hun ut? Som hun så helt lugnt. Utan tecken på yttre vold. Är det Gundersen? Polisen i Strömstad, Sverige. Jag vet att Strömstad ligger i Sverige. Jag söker er son. Vet ni vart han har rest någonstans? Varför det? Har han med Solgärds död att göra, säg mig det? Inget vad jag vet. Jag vill bara träffa honom och prata med honom. Folk pratar en massa skit. Det är det du har hört. Nej, nej. Var är han? Jag vet inte. Han drog på en biltur mot Boslokanten med en kamrat. Vet ni möjligen bilmärket och registreringsnumret? Är han misstänkt eller är han icke? Icke. Men om jag inte snart får tag på honom så blir han. Toyota 79. VE 55913. Med husvagn? Tält. När? Resta? På mandagen. Styrje? Det är inte alls. Jag satt just och väntade på att du skulle komma. Vad menar du? När jag skulle komma? Vad var det där? Jo, jag tog med lite mat. Jag tänkte att du kanske var sulten. Du har väl inte spist idag?
Tack. Ja. Så omtänksamt. Sitt. Tack. Ja. Får jag bjuda på ett mycket litet glas whisky? Nej, tusen tack, jag tror inte. Ja. Ett litet glas då. Mm. Tack. Skål. Skål. Är det eran hytte? Ja. Vad är det för slags folk som hyr här? Det är tyskare, holländare, dansker, svensker. Ja. Finner och norrmän, det är mest norrmän då, selvfølgelig. Ja. Vad stod det i dagboken? Vilken dagbok? Solhjärts. Det finns ingen dagbok. Nej, du sa det. Ja. Nej, jag tänkte bara att det är en sån som Solhjärd kunde skriva dagbok. I händelsefattigare liv, desto ordrikare dagbok, brukar man säga. Nej, jag hade hört fel. Ja. Hur många grabbar har hon haft? De andra? Ingen. Hon var inte sån. Hon var nästan aldrig hemifrån. Nej, men jag tänkte hon kanske inte behövde åka hemifrån. Hon kunde väl träffa någon här? I månskenet. I fjorden. Här inne i spisvärmen. I hytten. Det blir inte så otänkbart. Hon var inte sån. Du kanske har träffat någon själv här. Vad menar du? Det kanske var om dig som det stod i dagboken. Du är uforskammet. Nej, no, förlåt. Nej. Ja, men gå inte. Jag kommer med mat och du är uforskammet. Jag ville bara veta varför du kom. Du ville berätta någonting. Inte nå längre. Filmen är slut. Lägg dig i sängen istället. Var den bra? Ja. Har mamma ringt? Nej. Någon annan som har ringt? Nej. Godnatt. Godnatt, min flicka lilla. Akta dig för unga okända män. Hade jag 7 eller 8 slag? 11! Nej! Utslag till tallen 1 i diket 2, 2 luftmissar i diket 4, fram till fairway 5, upp till green 6, upp på green 7. 4 puttar, det blir 11. Och räkna, det kan du. Ja. Vad hade du då? 5, 1 över par. Inte ta en ny boll. Tillhör sporten att man letar reda på bollen. Mm. Härlig sport. Ja, tack. Det var ju trevligt att ses igen. Det var ju lite grann.
hennes väska. Ingegärd Gerdin, 25 år. Vet du vem det är? Ingegärd Gerdin? Känner du igen henne? Ja, visst. Fram och titta. Du flyttar på dig. Du får fan med vänta. Är det hon? Jag är klar. Känner du henne? Nej, jag hämtade henne i skolan en gång. Hon kan ha varit 14 år. Det var grovt innan du kom hit. Hennes pappa hade fallit ner från ett bygg och förolyckats. Och mamma bröt ihop totalt. Så jag fick ta hand om henne. Ja. Det ser ut som det förra. Fast grövre. Mera våld. Hur länge har hon varit du? Ja. Ja, ungefär. Knappt 10 timmar. Och inte strypt, inte våldtagen? Det ser ut som det förra. Mer kan jag inte säga förrän jag har undersökt henne. Är du säker på att det är Irene Gerdin? Visst, jag känner hennes mamma också. Men från Näsinge, jag vet var hon bor. Mm. Ringer du prästen? Mm. Ja. Sätt in i finkommet. Ölet är slut. Vad gör du här? Skrämde jag dig? Du skulle vara hos hennes morsa. Vad gör du här? Nej, jag ville kolla stället innan du och dina elefanter trampat ner allting. Ja, så vill jag se vem som var här först. Du, håll du dig till dina gator och ge fan ju och lek kriminalare. Du har väl inte rört någonting, va? Du, jag läste en gång en kriminal. Jaha, kunde tro det. Du har alltså rört något. Ja, vad tror du? Vad jag tror? Jag tror inte man ska försöka vara någonting som man inte är. Kaffe. Stå på spisen. Vad var det som hade hänt? Samma sak. En flicka från stan den här gången. Vem då? Irene Gerdin, ingen som du känner.
Jo, det gör jag visst. Herregud, jag sålde en kjol till henne igår. Gammelrosa med blommor i. Det var den hon hade på sig. När var hon inne hos dig? På förmiddagen vid 10-tiden. Ensam eller sällskap? Ja, hon var ensam. Du ville vara snäll och göra en par mackor åt mig, va? Jag behöver läsa de här breven lite snabbt. Vill du höra något roligt? Nej, tack. Vi slår alla försäljningsrekord. Du kan sluta på polisen och bli upppackare hos mig istället. Tack så mycket. Då vet du förstås vem Greger Antonsson är också. Nej. Ja, det är han som har skrivit de här breven. Till Ren? Ja. Vad är Rebecka? Hon har cyklat till Capri för att bada. Ensam? Hon är Eva. Med poliseskort, så du kan vara alldeles lugn. Med poliseskort? Vad menar du med det? Det kanske jag inte skulle ha sagt. Jag lovar inte säga det. Någon av dina killar. Det ska inte vara fler poliser i det här huset. Vad heter han? Det vet jag inte. Ja, det ska jag nog ta reda på. Tänk om min pappa hade sagt så. Då hade du inte suttit här nu. Kan du vara tyst så jag får läsa de här breven? Lisa! Ring Rikskrim. God morgon. God morgon, god morgon. Och länspolischefen. Rikskrims tillförordnade semesterchef, han är ute med hunden och kommer tillbaka om en timme. Jaha. Länspolischefen, han är fortfarande i Skottland och spelar golf. Tillförordnad träffas 11:30. Kassettbanden ligger i översta lådan till höger i ditt skrivbord. Och datalistan med frihet varande sexualbrottsliga, det ligger där. Det var den du beställde igår. Och så ska du skriva ditt namn där. Det godkännes rekvisition av elektronisk skrivmaskin. Kaffet är nybryggt och sockerkakan har jag bakat själv. Skriv. Vad är det? Min övertid. Det blir fängelse i 18 månader. För vad då? För utpressning. Var det något mer du ville? Ett glas vatten och ett pulver, tack. Vem var Greger? Greger? Ja. Ja, han var hennes stora lycka och olycka. Ja, han bodde inneboende här hos oss när han gick på högstadiet. Det var när vi bodde på Östergatan, du minns. Och i den vevan Albert dog. Och han var fin då, Greger. Han var som en tröst för oss allihop. Särskilt för Irene. Var är han ifrån? Ramsö. Han flyttade tillbaka dit sen efter skolan och sen gick han på en rektrålare som var min morbrors. Jaha. Ester Vilan, 798. Ja, vet du det? Nej, vi har varit på Ramsö några somrar. Jag har köpt räkor av dem många gånger. Ja, men då känner du ju Greger. Ja, kanske. Ja, hur som helst så kommer han att hälsa på här ibland. Lite då och då. Jag inte var för min skull. Det begrep jag snart. Och sen började de sällskapa, som man säger, höll på ett par år. Varje gång han kom hem från sjön så var han här. Satt de här och kivas med varann och så på tv. Ja, de kom aldrig ut. Jag fick knuffa ut dem om de skulle gå ut på dans. Ja, sen så skulle han börja med rekryten. Så skulle de väl ha gift sig. Så blev det inte. Varför tog det slut? Han kom ju aldrig hem. Han började i försvarets läroverk och sen så gick han på kadettskolan och så blev han fänrik eller något sånt. Det blev bara svartsjuk och elände och allt upp. Men det fanns väl andra pojkar? Nej. Inte för Irene. Hon var mer änka än vad jag någonsin har varit. Vet du vad Greger är nu?
Nej. Vilket vapenslag tillhör du, Greger? Flotta, naturligtvis. Ja, såklart. Vad annars? Tjänstebil på fritid, det får du aldrig. Ja, men det är ju pistolskytte-SM för poliser och uttagning till VM, för fan. Ja, men jag representerar ju kåren och stationen här och allihopa och ja, dig med. Och vad gör du här? Skulle inte du ha i Lysekil? Ja, bilen startar inte. Och när börjar tävlingarna? Om 2 timmar. Ha, okej, ta 102an. Du, men inga blåljus och inga 150 km i timmar. Nej, tack ska du ha. Nu har du pistolen med dig. Lycka till. Ja, du är hygglig du. Ja, jag vet. Var är Gustav? Han är i utredningsrummet. Ja. Du, tar det försiktigt med honom. Han var hemma och fick veta att Silla åker ifrån honom. I 5 år så har hon väntat på hans semester. Nu åker hon ensam. Jag förstår henne. Tack. För vad då? Tipset. Vad gör du? Jag försöker tänka. Abel, vad du tog god tid på det. Vad fick du ut då? Irene Gerdin hade ett förhållande med Greger... Med Greger Antonsson, ja just det. Som var barnfödd på Ramsö och nu mera tjänstgörande som officer i flottan. Hur vet du det? Ja, det sitter en gammal skolfröken i ditt rum där sedan en timme tillbaka. Hon lär ha haft dig och Irene som elever en gång. Elfrida Fagrell. Ja, oh, herre, så där heter hon visst. En hade jag glömt. Ja, nu blir det både rotting och skandor. Ja, hur är det med marinkommando väst då? Ja, det har jag glömt ringa. Ja, men det har inte jag glömt. Och så skaffa fram en lista nu med manskap och befäl som var lediga vid båda mordtillfällena. Jourhavande befälhavare i förvarande. Ja, jag skickar Grotén. Jag skickar vem fan du vill, men se till att det blir gjort någon gång. Så ta ut Larsson ur det här huset. Han har ju frågat efter en 5-6 gånger den sista timmen här. Och sätt igång. Ja. Anders, vad heter han? Gundersen. Mm. Det var ju typiskt. Först hade vi en sagolik bondtur. Så hittade grabben på en campingplats söder om Oslo. Sen hade han naturligtvis alibi för båda tillfällena. Solgärna hade gjort slut med honom för någon laxfiskare. Precis som flickan hade sagt. Så det blir att börja om från början. Med något annat. Den där med minsvepan. Fick du tag på det? Ja. Och? Den ligger i Grebbestad. Här har du en lista över de som var lediga i de båda mordtillfällena. Och imorgon bitti klockan 10 så ska du träffa befälhavaren löjtnant Elling. Och du har 3 timmar på dig innan de ger sig ut. Mm. Innan vi skiljs så skulle jag vilja att ni hade en bild på näthinnan innan ni somnar ikväll. Vilken då? De här två tjejerna, om man ställer dem bredvid varandra, vad har de gemensamt? Ja, båda var duktiga och skötsamma i skolan. Mm. Men ingen fortsatte på gymnasiet. Ja, vad det nu kan ha för betydelse. De hade båda ett stadigt 5-årigt förhållande. Sexuellt erfarna. Inte särskilt vidlyftigt. Typiska familjeflickor. Stabila. Nästan blyga. Och jag skulle inte tro att någon av dem där skulle drömma om att ha ett förhållande med en man första natten. Präktiga.
lydiga. Ganska vanliga. Mm. Men snygga. Mm. Talar ni om mig? Vad gör du här? Jag tänkte ta med dig hem. Har du varit? På Laholmen. Och dansat. Ja, men du ska inte ut och ränna. Nu ska jag sitta hemma istället. Ja, men jag hjälper ju till och spanar. Ja, spana, vad är det för bra? På dansgolvet? Ja. Vad har du kommit fram till då? Skvaller och skitprat. Folk är rädda. Tjejerna alltså. Var det många där? Nej, inte som vanligt. Hälften kanske. Mm. Har mamma hört av sig? Nej. Larsson vann uttagningen igen. 11 poäng för den närmsta man. Nej. Rena utklassningen. Det var fan. VM går i Costa Rica om en månad. Nej, vad säger du? Larsson i Costa Rica. Det tror vi inte på. Jag tycker vi ska vara tacksamma för att det är någon som är duktig på den här stationen. Inte ett ord av mig, bara mod och blod. Fan, jag skulle ha skjutit mig i foten, då hade det hamnat på första sidan nu. Det här är ingen gratisläsning. Har du varit i Costa Rica? Nej. Vet du var det ligger? Nej. Jag vet inte mycket, du det. Där är det. Ja, den. Huvudstaden är... S-José. San José. Alltså San José, jaha. Du, när ska du åka? Om 3 veckor. Då kan jag följa med. Du är ledig. Ja, du... Du kan ju bära pistolerna. Ja, annars glömmer väl du dem. Grönstedt, förmodar jag. Ja. Var var ni natten mot söndag? Har ni rätt att ställa frågor till mig? Ja. Om jag vägrar? Ja, då blir det en polisbil med sirener och blåljus till Strömstad. Onödigt, eller hur? Vad vill ni veta? Ska vi stå eller sitta ner? Jag står. Jag ska snart gå. Känner du en Fenrik Greger Antonsson från Ramsö? Jag vet vem han är, ja. Känner du honom väl? Inte särskilt, nej. Egendomligt. Ni var kurskamrater på kadettskolan och delade rum till och med under en period. Hur vet du det? Varför har du... Var du natten till söndag? Det angår ingen. Nej, låt oss hoppas det. Men just nu är det en sak som jag avgör. Var du? Är jag anklagad för något? Är jag misstänkt för något? Inte. Ja, då är det inte jag som har problem, utan ni. Två flickor har mördat. Jag har inte med det att göra. Jag ger er mitt hedersord som officer att... Det räcker det. Vadå räcker det inte? Ert hedersord som officer. Jävla trams. Hör du, din lille tomhänte snutjävel. Om inte mitt ord räcker för dig så ska jag jävlar i mig slå in dig i skallen på dig. Håll käften! Och sitt ner. Vi letar efter en man som är utbildad i att döda. En sån som ni, Fenrik Grönstedt. Jag är utbildad att försvara mitt land. Det där var bara en upprepning av vad jag sa.
Vi söker efter en man som hade möjlighet att vara på respektive motplats. Och som hade någon sorts relation till någon av flickorna. En sån som ni, Henrik Rönnstedt. Skitprat. Jag har inte med saken att göra. Åh, där är ni. Vad bra. Jag tror ni hade gått hem. Jaha, övertid. Jag har 3 timmar bara på E6. Ja, ni får ta den nya bilen. Jag är ni som inte har barn och flygvar. Ja, hur har det gått för dig då? En charmig typ den här Kronborgen. Det finns övergångsställe. Hej. Nej. Var ska du? Jag ska till Torskholmen. Ja, men då kan du åka med oss lite. Nej, det får man inte. Du hoppar in i bilen nu då, annars så sätter vi handbojor på dig. Spänn till oss också. €260, tack. Ja, jag har bara 160. Har ni några pengar? 20 spänn har jag. Nej, jag har ingenting. Ja, då får du ta bort så det blir för 180. Du kan få låna mig om jag får tillbaka dem ikväll. Där vi bor på samma camping, så det, jag sätter alla 3. Ja, vad bra. Snällt. Tack ska du ha. Får det ikväll då. Stick nu till posten innan de stänger så han får sina pengar. Och systemet också. Ja. Varsågod. Tack. Ska vi köra dig hem? Nej, jag går hem. Okej. Vi ses. Ja. Hej då. På samma camping en hel vecka. Ja. Och du har inte sett mig? Nej, men jag har sett bilen. Ja. Du har sett bilen, men du har inte sett mig. Nej. Tycker du jag ska ta det då? Sköna stolar där. Mm. Italiensk läder. Sätt på någon musik om du vill. Gör det som jag säger, annars går det för dig som för de andra 2. We'll be right back.
Två 20-åriga flickor har hittats mördade i Strömstad. Sannolikt är de dödade av samma gärningsman. En person som enligt rättsläkaren måste vara anatomiskt mycket kunnig eller utbildad i att döda med minsta möjliga våld. Morden skrämmer både allmänheten och polisen, och irritationen mellan poliserna växer medan ledtrådarna blir allt färre. Tre flickor köpte räkor och lånade pengar av en trevlig ung man. En av flickorna följde med i hans bil. De skulle ändå till samma campingplats, men han körde förbi. Stanna, jag vill gå. Var ska vi än? Ska någon ha med räcker? Nej. Du, vi kan komma ut på E6-an här om vi kör genom skogen. Vi ska inte köra så mycket på E6-an fram och tillbaka. Vi bara förstör trafikrytmen. Men Gryt sa ju att vi skulle hålla oss på E6-an. Nej, Gryt. Du är för nervös för det här jobbet. Du får köra för jag har en öl kvar. Tack, inga problem. Har du sett Renata här omkring? Renata, vem då? Hon som du lånade ut pengarna till. Ja, så nej. Okej, okay, tack så mycket. Hej, hej. Det är att vara men inte alltid synas. Bäcken där borta där vi var, vet du. Nej, där går öringen på hösten. Stanna! Vad fan var det? Där. Vad var det du såg? Det var någon som sprang och ramlade. Det var nog bara ett rådjur. I skjort. Kör! Larsson har hittat en våldtagen brud på en byväg bortåt Bålered. Död eller levande? Chockad bara. Bålered, vad fan hade de där att göra? Det är 2 mil från E6-an. Och gärningsmannen då, var är han? Han hade sin bil vid Södra campingplats. Jag åker dit och möter dem där. Nej, du ska ta henne direkt till sjukhuset naturligtvis. Och så får de komma hit sen så får jag prata med henne. Och du, får ni ta en gärningsmannen som var lite diskret den här gången. Inte så inte får sån här rubrik. Ja, behöver du hjälp? Ja, det behöver han. Jag vore glad om du tog hand om Larsson. Höger eller vänster? Höger. Ja,
Har du sett honom länge? Jag vet inte. 3-4 dagar. Var han här i fredags? Jag vet inte. Jag tror det. Där är han! I badrocken. Vi har hittat honom. Ni kan komma hitåt. Låt mig ta den jäveln, jag pressar med mig. Ta vi det lugnt, lilla gubben. Är det er bil som står parkerad där utanför? Ja, hur så? Polisen i Strömstad. Får jag se på körkortet? Vad är frågan om? Ja, stäng av den här skiten och gör som han säger. Du är misstänkt för våldtäkt. Fan, är det för skämt? Du, klä på dig nu. Du är anhållen. Bondsnutar. Håll käften på dig! Klä på dig nu, annars åker du med i kalsongerna. Se till så att ni kommer här. Ja, hej. Ja. Ska jag inte fixa ett rum i stan över natten? Nej, killarna väntar på oss. Vill ni följa med? Ja. Bort hunden. Jag tar bort kyrkan nu, snäll. Höger. Du ser till så att flickorna kommer hem. Jag ska ta hand om det där aset. Vi ses. Vi förhör nu igen. Ja. Och vadå? Ja, ni har ju inte bevis för någonting. Hon följer med helt frivilligt. Vi har hört det här förut. Det finns inte en rispa på henne. Det finns inte ett trasigt plagg. Hon drar av sig allt sammans för att hon gillar det. Ja, frågar ni själv. Vi har gjort det. Om hon nu gillar det, varför följer hon inte med in till stan? Ja, inte fan vet jag. Ja, när hon fått som hon velat så drog hon bara. Rakt ut i skogen. Brudar är konstiga. Ja, kan jag gå då? Vi kommer väl inte längre. Du stannar här över natten. Jag ska tala med åklagaren imorgon. Du, det är jag som kommer att åtala er. För olaga frihetsberövande, kom ihåg det. Det tycker jag du ska göra. Amatörer. Mm. Prata med åklagaren. Då får du höra. Ja, det kommer väl ingen vart. Idag. Ta och lägg lögnhalsen i kylen. Så går vi andra hem.
förlåt mig ett tag. Ett ögonblick. Ja, hallå. Har mamma hört av sig? Nej. Du stannar hemma nu. Mm. Och du bandlar filmen. Är du ensam? Mm. Nej. Ja. Om en timme kanske. Jag vet inte. Kanske kommer jag hem en timme. Ja. Ingen mat. Jag orkar inte äta nu. Du ställ in den i kylen. Det är fint. Sov gott nu, min flicka. Ja, det är fint. Kram på dig. Ja, tack. Förlåt mig, hörru. Ursäkta mig. Det var min dotter. Jag måste hålla ett öga på henne också. Ja. Hörru du, jag vill att du lägger till en sak till den här undersökningen. Du ska kolla samtliga manliga anställda på den här stationen. Du får en lista imorgon på posten på namn och personnummer, inklusive mitt eget. Ja, det kan vara intressant att ta reda på vad de vet om en datorerna. Ja. Ja, det här stannar oss emellan. Mm. Inte ens Kronborg får reda på det. Än så länge. Det är bra. Mm. Ja, vi hörs av. Men vi. Hej då. Gud, vad skönt att du är hemma. Jag börjar bli orolig. Är du Becka hemma? Hon sover. Ja. Ge mig något att dricka, du snäll. Mm. Och hur har affärerna gått idag då? Jo då, bara bra. Ja. Något skvaller? Ja du. Det var faktiskt två stycken som skvallrade om den nya kyrkoadjunkten. Att han skulle ha fått sluta på sin förra plats för att han hade varit för intresserad av minderåriga flickor. Ja, jag vet inte vem han är. Ja, just det. Sen skulle han ha kladdat på flickorna på konfirmationslägret i somras. Ja, de tyckte du skulle undersöka det. Ja, ja. Så nu vet du det? Ja, tack du. Om några dagar han är ännu värre rykte. Fan, det går inte att stoppa skitpratet. Det bara väller in på station. Det är skitprat, det är skvaller, det är spekulationer, det är gissningar. Men om våra två mord, vet du, är det ingen som har hört någonting. Det är ingen som har sett någonting. Jaha, vad är det jag har missat på tv ikväll nu då? Ja. Listan på Hyllingers samlade illdåd. Datan är i alla fall en fantastisk uppfinning. Det hade tagit en vecka på den gamla goda tiden. Där har den. Vad säger de här då? Ja, han har tydligen specialiserat sig på den här sortens jävelskap. Alltså, det finns tre anmälningar om våldtäkt på honom sedan tidigare. Två gånger låg åklagaren ner i brist på bevis. Tredje gången gick det faktiskt till rättegång. Men han friades och nämnde mannajorden. Domaren ville fälla honom, men han röstades ner. Till på köpet fick den jäveln skadestånd. Nej. Inte klokt. Vad är det för våld då? Nej, det är inget våld. Det är bara hot.
dödligt hot. Fanns inte en skråma på någon. Bara skrämda från vätten. Ja, någon mördare är han väl inte, men vi får väl ta och kolla upp honom. Ja, självklart. Hundfobi. Ja. Du märkte det också? Ja, kanske det. Ja, vad gör vi med honom? Vi kan inte bara släppa ut honom på stan igen. Jag får väl tala med åklagaren och får se vad han säger. Men jag tror inte att det är mycket att hoppas på om det inte finns några bevis. Ja, men vi kan väl hålla honom kvar en natt åtminstone. Ja, alltså, vi får tid att kolla upp hans alibi för mordnätterna. Ja, vi kan ju försöka om ett par timmar igen så får vi se. Rebecka! Rebecka! Hej. Får du något? Nej. Men det finns sorgen. Ska du jobba? Mm. Du, har du berättat för din farsa någonting om mig? Nej. Varför tror du det? Nej, jag har fått kvällspass resten av veckan. Kan vi äta lunch ihop idag? Jag tror inte jag kan. Jag har så mycket att göra just nu. Ja, men det blir en färsk curry. Stekt med citron och dill. Med ett litet glas vin. Det låter gott. Ja, det är gott. Kommer du? Jag vet inte. Jag ringer klockan 12, va? Jag ringer dig. Okej. Okay. Ja, det är bra. Vänta lite nu. Jag har ett förslag oss emellan. Jag vet att du vet att det här inte kommer att bli någonting. Jag menar, det vet ju alla och du vet att det här inte är första gången. Och jag menar, skulle det bli någonting så är det ju jag som kommer att få skadestånd. Men det är skitsamma därför att jag har bråttom härifrån. Jag har en viktig affär att klara av. Alltså att om du kan fixa ut mig härifrån före klockan 3 idag så har du 5000 spänn i fickan när du går hem. Vet du vad den här gynnan försökte sig på? Nej, han försökte väl muta dig. Mm. Vad bjöd han då? 5. Det var snål tydligen. Jag vet inte vad han snackar om. Har jag talat med åklagaren? Du får stanna en natt till i cellen. Fan! Det är bara för att vi ska få lära känna varandra. Och riktigt rå om varandra. I lugn och ro. Har du fångat dem där själv? Ja. Något ska man göra när man är ledig. Varsågod. Tack. Ta potatis. Larsson, han tyckte inte jag skulle träffa dig. Ja, så varför inte då? Ja, du vet, din farsa och så. Vadå? Ja, jag får väl nattskift nu här efter. Skulle vara typisk pappa. Ja. Men det är du värt. När får vi veta hur Irene Jardin dog? Ikväll. Ja. Det verkar som om folk har börjat sticka från stan. Ja. Om några dagar så börjar väl köpmannaföreningen och klaga också, precis som golfklubben. Ja, vadå?
Fan, de ger ju 5000 kronor om dagen i ersättning för förlorade intäkter. Om vi inte tar bort den där avspärrningen på golfbanan. Får se till att den kommer bort sen. Golfare, det är ju bara tandläkare. De får fan med ränta. Ja, men det blir bättre imorgon, sa de. Ja, nu ska man bara haft en öl också. Sover Rebecka? Ja, skönt. Du, jag blir nog lite sen ikväll. Vi ses som om Britti. Ja, okej. Okay. Ja, så gott. Ja, ja. Hej då. Vill du ha ett brev? På onsdagen träffade jag en mystisk man på Ekenäs som följde mig hem. Han var mycket trevlig, men hemma hos mig drack han bara sprit hela tiden och tittade knappt på mig. Och så hemska jag inte att se på. Sen gick han bara. Nästa dag mötte jag honom utanför pressbyrån. Då kände han inte igen mig. Undersök honom. Vill du ha en skäl? Nej, tack. Det är de där grabbarna. Kontaktar du dem? Ja, det är klart de två tycker som är. Lomborg? Är du där? Ja. Jag har fått bekräftelse från obducenten. Kunna dö på samma sätt. Ja, då vet vi vad du trodde. Har du lyssnat igenom förhöret med Renate och Hyllinger? Ja, och i det fall så tror jag ju 100% på hennes version. Alltså våldtäkt i lagens mening. Det hjälper ju höga om man inte erkänner. Ja, det är för jävligt. Vadå? Är du kvar? Är du grytt? Är du kvar där? Ja, ja. Vad gör ni för någonting? Ja, inget särskilt. Vi tänkte gå ut och ta en öl. Följer du med? Nej, nej, jag orkar inte. Om jag bjuder. Ja, tack ska du. Nej, jag gör inte. Tack, tack, nej. Den här Fenriken som vägrar snacka, vart tog han vägen någonstans? Grönstedt? Ja. Ja, vart han nu tog vägen så inte åkte han taxi i alla fall. Jag har kollat varenda bil mellan Dingle och Strömstad den natten. Nej, inte buss heller. Han kanske lyftade. Grönstedt? Ja. Nej. Anledningen till att jag fortfarande bråkar med honom är att nattvakten hade sett honom svepa en halvpanna whisky. Ensam. Klockan 4. Natten mot söndag. Han var tydligt uppskakad. Något hade hänt. Frågan är bara vad. Hur färdas en Fenrik i marinen? Med båt. Du, båten låg i hamn hela den natten. De har inga fler. Man kan väl hyra i Grebbestad, du, såväl som någon annan ort. Ja, visst. Fan. Jag börjar bli för gammal för det här. Nej, jag ger upp. Jag tar det här imorgon. Den andra Fenriken då? Vad heter han? Gregor Antonsson, vad var det han? Ja, honom skulle ju du ta. Nej. Du skulle ju ta hand om honom. Nej, men vad fan? Jo. Snackar ni aldrig med varandra? Det är ingen, har du ingen samordning? Nej, vi går hem och så dricker vi. Hej. Vad är det? 50 000 kronor. Kvällens samlade avbeställningar. Ja, så? Ja, likadant igår. Ja, vad har vi med det att göra? Det sägs att det tar så lång tid med utredningen för att polisen tar semester. Du, du sköt ditt jobb där, så sköter vi vårt. Det kostar alltså oss 500 000 i veckan. Semester. Var är det? En jävla krögarkrösus. Vänta, ta det lugnt. Jag ska ta de här gröna lapparna och stoppa ner i halsen på dig. Ta det lugnt nu, Bosse. Ja, ja, ja. Då går vi härifrån.
Tack för en trevlig kväll. Sitt nu inte och somna där uppe. Utan... och så inga flera tobesök nu inte. Nej, ingen risk. Hänger du med upp? Ja, en stund då. Ja. Jag går hem, ja. Sov gott då. Mm. Hej då. Med skorna. Varför det? Ska prata svid lite. Ta på dig skorna. Mitt i natten. Ja. Ta på den här också så du inte förkyler. Vi ska inte åka en sväng. Nej. Vart då? Vallning på brottsplatsen. Rekonstruktion av brott. Jag har inte gjort någonting. Det finns inga bevis. Stegar ifrån utan en advokat. Jo då, det gör du visst. Amatörer. Du har inte hört talas om hur farliga de här golven är. Man kan halka på dem och faktiskt slå sig rent fördärvan. Ni är bra märkvärdiga. Bondsnuta. Dagom, Mårt. Ja, jag vet alltså. Ja, bilen väntar. Ska du gå själv eller ska vi hjälpa dig? Passar, så ska jag halka. Vad är det här för jeep och vad är det ni vill? Vi ska göra om förhöret. Vi kommer inte att sluta förrän din berättelse överensstämmer med Renates. Jag har sagt precis som det är. Hon ville själv. Jag kommer inte... Jag kommer inte ändra ett enda ord. Kör in. Vad håller ni på med? Men va? Det är Renates sambo. Han och hans kompisar vill gärna träffa dig. Nå? Hur ska du ha det? Vill du snacka med dem eller med oss? Ni bluffar era töntar. Okej, grabbar. Ni kan komma och ta honom nu. Han är er. Lisa! Lisa! Har du skrivit ut det här? God morgon. God morgon. God morgon. Det här nattliga förhöret med Hyllinge. Nej. Men jag kom just. Trots det vackra vädret och den väntade rekordsäsongen för stans köpmän, den uteblir nu om inte polisen finner en snar lösning på de båda sexmorden. Och det vackra vädret, det fortsätter som sagt, men vi vill varna sjöfolket för en annarkande stark vind. Vill du ta
ta med dig Gryt och komma in. Har du läst? Ja. Vi kommer. Var det något fel på förhöret? Nej, då. Tvärtom. Ett mästerligt förhör. Skulle kunna användas som undervisningsmaterial på polisskolan. En uppvisning i förhörsteknik. Då så. Vad är det som är fel då? Det är för bra. Alldeles för bra. Hur i helvete fick ni fram det här erkännandet? Ja, vi tittade till honom igår kväll. Och då sa han att han hade tänkt över sin situation. Sitt inte och ljug för mig! Vill du verkligen veta hur det gick till? Jag hoppas jag slipper behöva det. Ni hade ut honom härifrån i natt. Fråga eller påstående? Påstående. Hur vet du det? Det ska du inte bry dig om, för det vet jag. Han erkände i alla fall. Det var ju det som skulle till, inte sant? Tror ni att jag är någon jävla idiot, va? Tror ni att jag kommer att låta det här pappret lämna det här rummet? Begriper ni att det kommer att gå käpprätt åt helvete för er båda två? Om åklagaren skulle få det här pappret. Jag vill inte ha er som menedare. Han erkänner i alla fall. Har ni tagit reda på vad han gjorde de två mordnätterna? Ja då. Första natten så var han hos en gräsänka i stan. Andra natten var han på gästhus i Grebbestan. Ni kollat grön. Jaha. Ja. Vad gör vi med honom nu då? Ja, jag har talat med åklagaren och det vi har, det räcker inte. Räcker inte? Nej. Ska man släppa ut ett sånt as bland vanligt hyggligt folk? Ja? Ja, efter rådande omständigheter så kan vi behålla honom veckan ut. Men för vidare förhören. Ja, sen får vi se. Ja, 5 dagar alltså. Ja. Jag hoppas jag i framtiden slipper befatta mig med såna här papper. Hörru du. Nå, hur gick det? Har du hört efter med någon botuthyrare i Grebbestad? Jag är på väg dit. Jag söker en Erik Jansson. Finns han här? Erik Jansson? Ja. Nej, det vet jag inte. Han kallas för Blöt-Jan. Blöt-Jan? Ja. Men det är jag det. Ja. Du hyr ut båtar. Ja, det händer. I lördags hyr du ut någon båt natten till söndag. Varför undrar han det? Polisen i Strömstad. Ja. De sagt var, hyr du ut någon båt över natten till söndag? Ja. Det var en Fenrik på minsveparen där borta. Mm. Han hette... Ja, vad ett konstigt namn. Det lät som en könjacka av någon sort. Grönstedt? Ja, just det. Fast han hade bara en stjärna.
Han är ju den 15-fotare med snurra, ja. Så han vart han skulle åka? Nej. Men tullbåden i Strömstad, de ringde och undrade om han hade kommit tillbaka med båden. Alltså, hur så? Ja, de hade tydligen fått hjälpa honom. Han hade fått motorstopp, ja. Så man kan alltså ta sig fram och tillbaka till Strömstad med den båten? Nej. Nej. Ja, om man inte har extra tank förstås. Hade han det då? Ja, det är klart. Jo, de hade hittat honom drivande utanför Kebalviken. 01:30 på söndag morgon. Motorkrångel. Och så boxerade de in honom till stan. Släppte av honom vid Laholmen. Ja, ja, skulle han vara i närheten av golfbanan då? Ja. Ja, jag har äntligen hittat Gregor Antonsson. Ja, så, var är han då? Latitud 25 grader nord, longitud 75 grader väst. Du, vi har ingen jordglob. Karibiska havet. Ja, jag görs med honom. Vad ska vi göra av den här andra fänriken? Ja. Minsveparna har gått till sjöss. Vi hämtar honom. Vad då med? Med båt för fan då. Skräms inte. Förlåt. Jobbar inte du? Nej, Gran ville byta så ja, han fick det. Kan vi inte hitta på någonting? Jag har fått utegångsförbud. Jag måste hem först. Följ med. Så kan vi åka ut och cykla sen. Så. Där kommer Fenriken då? Han är på väg hit. Kommer strax. Du har ingenting emot att jag är närvarande vid förhöret? Nej, tvärtom. Jag hade tänkt föreslå det. För säkerhets skull. Nej, jag ska inte säga någonting. Jag ska bara lyssna och lära. Ja, jag förstår. Ja, jag tror inte vi behöver handbojor nu, Larsson. Torolf Oskar Grönstedt, 620623, 6132. Är det korrekt? Ja. Vet du att din farfars far var med i Nordiska sjuårskriget? Ja, vad har det med det här att göra? Du, jag lovade gräva lite i ditt förflutna. Här är en del rapport, ganska intressant. Det är präster och militärer i en enda lång rad. Inga snillen. Inga blixtrande karriärer, bara arbetsamt och hederligt folk. Absolut inga läshuvuden. Ditt eget betyg från Carl Berg kan vara något av det sämsta de har skrivit ut. Men som de också sa, det är så med grönstättare.
De blir bra officerare ändå. Fast trestjärniga, det kan vi lämna därhen. Nu har jag svarat på din fråga. I fortsättningen är det jag som frågar och du svarar. Är det klart? Ja. När kom du hem till din hytt på söndag morgon? 3:30, 4 kanske. Klockan 18:00 på lördagskvällen så hyrde du en motorbåt till Grebbestad. Vart åkte du med den? Ut i skärgården, lite varstans. Är det ditt hedersord som officer? Är det ditt hedersord som officer? Jag har ingenting med morden att göra, det är allt jag kan säga. Klockan 00:30 på natten befann du ute på Kebalviken. 10 minuter från golfbanan. Och den plats där Irene Jardin hittades mördad. Eller hur? Jag vet inte vad klockan var. Du fick hjälp av tullbåten, inte sant? Ja. När träffade du Irene Jardin första gången? Jag har aldrig träffat henne. Lögn. Du träffade henne i Uppsala för 2 år sedan. Tillsammans med Greger Antonsson och några andra. Den 15 april noga räknat. Det kommer jag inte ihåg. Mitt hedersord som officer blir mindre och mindre värt. Fattar du inte att du håller på att bli misstänkt för mord? För 2 mord till och med. Jo. Nå. Så får vi då äntligen höra vad du hade för dig på lördagen. Hela den hemska sanningen. Vi var och dansade på Laholmen i onsdags. Det var då jag träffade henne. Vem då? Sommarstuga ute på Holmen Grå. Vi bestämde att jag skulle komma ut på lördagskvällen när väninnorna hade rest. Vi skulle få en hel natt alldeles själva. Bara hon och jag. 3 hela dagar gick jag bara och väntade på den där natten. Ja, så lånade jag båten i Grebbestad och for dit ut vid 22:50. Brasa i öppna spisen. Mat, vin och levande ljus. Och så hon. Så jävla vackert. Lyxalighetens ö. Förlåt? Atterbom. Ja, det är okej. Ja. Till saken. Ja, så kom vi i säng till sist. Jag höll just på att somna varandras armar. Då för dörren upp med en skräll. Där står hennes man. Det var 1 dygn för tidigt. Klassiskt. Det var inte alls lustigt. Blev det bråk? Inte alls. Han var med bara mycket stillsamt och fara åt helvete. Men jag rafsade upp kläder och skor och stack därifrån som en båthund. Ner till bryggan och ut med båten. Och startade inte motorn. Efter en kvart kom jag på att han har skurit bort halva bensinslangen. Då hade jag redan drivit en bra bit ut. Det är strömt där utanför ön. Efter en timme blev jag bärgad av tullbåten.
Det var så det var. Jag tror det. En sån urbota dum historia kan man bara inte hitta på. Det ska bli intressant att träffa damen i frågan. Nej, måste ni det? Jag kan tala med hennes man lika gärna. Nej, det. Varför kunde du inte ha berättat det här med en gång? Så hade du besparat oss en massa arbete och obehag. Ge det väl. Skulle du ha berättat om du inte hade varit tvungen? Du, passa på och stick nu medan jag tror på det. Nu kommer jag tillbaka då. Kör ni mig till Grävstad? Ta en båt, vet jag. Larsson! Larsson. Jag kör Fenriken hem. Vart då? Till Grebbestad. Inga hamburgare nu, utan Fenriken är en fri man. Synd. Då går vi hem, tror jag. Ja. Du får äta sen. Ja. Va? Vad gör du här? Du, jag väntar på dig som vanligt. I de här dina? Vad ska du med dem till? Men det var ju du som sa att vi skulle åka och bada. Har du glömt det? Nej. Det sa jag. Ja, visst, det har jag inte glömt. Men en annan dag. Inte nu. Du ska vara varmt. Pappa! Kom! Möte 31 juli, dag 18 efter mord 1. Vad är det du sysslar med? Är vi misstänkta för någonting eller är det bara vanlig åsiktsregistrering? Nej, men vi är misstänkta att vi inte kommer ihåg vad vi har pratat om. Det gäller allesammans, inte minst mig. Har vi kollat upp våra vanligaste pålitliga semesterförbrytare? Ja, det har vi gjort. Det gav ingenting. Ja, hur är det med den där vita plastekan då på Furholmen? Har vi inte hittat, nej. Ja, vad vet vi egentligen? Ja, vi vet att det troligtvis är samma mördare. Han måste ha känt båda flickorna. Helene Gerdin dödades troligtvis i en bil. Det finns tecken som tyder på det. Ja, vi vet ju en hel del, det gör vi, men det är frågan bara, vad är användbart? Liksom? Har du kollat sjukhus? Läkare? Ja. Ja, hur är det med militär då, med specialutbildning? Ja då, präster och poliser också. Mm. Det är ingen som har kollat mig. När Solgjärd Eldefoss mördades så höll du på att packa för din fiskesemester. I över 20 minuter letade du efter din gamla fiskehatt innan du hittade den i vänstra fiskestöveln. Du drack en kopp kaffe, vilket du inte tålde. Du åt en smörgås med prästost tillsammans med hustru Silla. Det var lögn i din hals. Vad då lögn? Därför att fiskehatten låg i höger stövel och inte i vänster. Är du säker? Det är jag absolut säker på. Aha. Måste vi göra en liten notation på det. Vill du veta vad du gjorde den andra mordnatten? Nej. Larsson! Är du här? Ja, du har telefon. Är det en brud? Mm. Tredje gången hon ringer. Ska du ta det här eller
Nej, jag tar det där ute. Katarina Byman Sylvander. Säg inte att du glömt mig. Alltså, det är du. Jag känner inte igen din röst riktigt. Nej. Nej, vi pratar kanske inte så mycket sist. Jag har saknat dig. Är du ensam nu igen? Var har du tjänstgöringslistorna någonstans? Måste du ha dem just nu? Ja, det är inte därför jag ringer. Jag såg honom igen idag. Han på Furholmen. Vem då? Han som badade med hon som blev mördad. Vad fan säger du? Är du säker? Jag såg honom på stan. Jag blev alldeles kall och stel i kroppen. Jag visste inte vad jag skulle göra. Jag ville bara prata med dig, men du har inte varit inne. Inte för nu. Är du säker? Ja. Visst, jag gick ju bara 5-10 meter från dem på natten. Alltså, tänk om han känner igen mig också. Vad ska jag göra? Ja, här har alla cheferna gått hem för idag, men du får komma hit imorgon bitti klockan 8 och berätta det här för Jörgensson. Lova det. Du? Kan inte du komma hit istället ikväll och ta upp mitt vittnesmål här på båten? Jag är faktiskt ensam. Jätteensam. Nej, jag kan inte. Jag har jobbat i 2 i natt. Jag jobbar över hela tiden här. Men övermorgon är jag fri. Ja, i övermorgon så kommer vi man att hämta mig och båten. Då är semestern slut. Ja, vi får se. Men lova att du kommer hit imorgon. Lova det. Om du lovar att försöka komma. Ja. Hej då. Hej då. Är jag med barn eller? Nej. Du Larsson, vad fan gör du med brudarna egentligen eftersom de är så efterhängsna? Ja, du vet, antingen så har man det ju eller så har man det inte. Jag vet något som du inte har. Vadå? Batongen. Har det varit något? Två norrmän har krockat utanför systemet. Jag menar inte i trafiken. Alltså, ja, men då 4 färska bilinbrott, kanske det skulle passa bättre. Eller dagens första fylledille. Honom skulle du kunna hämta om du vill. Du, jag börjar inte förrän om en timme. Har det hänt något idag? Nej, skulle ha gjort det. Är det Larsson som är ute och går? Morgon. Vad vill en sån där här då? Ska du ha permission eller vad är det? Nej, ja. Jag bara undrar om det har hänt något. Om det har hänt något? Något speciellt som skulle ha hänt? Har inte Katarina varit här? Ja, Byman Sylvander alltså. Hon som såg mördaren. Thank you.
Två 20-åriga flickor har hittats mördade i Strömstad och polisens efterforskningar har inte gett några användbara resultat. När alla utredningar kört fast får polisman Larsson ett nattligt telefonsamtal. Det är Larssons eget vittne som säger sig ha återsett mördaren. Se, är det Larsson som är ute och går? Morgon. Vad vill du som det här då? Ska du ha permission eller vad är det? Nej, ja. Jag bara undrar om det har hänt något. Om det har hänt något? Är något speciellt som skulle ha hänt eller? Har inte Katarina varit här? Ja, Byman Sylvander alltså. Hon som såg mördaren. Har du talat med någon annan nu på morgonen om det här? Nej, inte någon. Bra då. När skulle du till Costa Rica? Om 14 dagar. Jag skulle ju ha tjänstledigt då. Du har inte läst tidningen idag på morgonen? Nej. Militärrevolt i Costa Rica. Det är omöjligt att komma dit. Kör nu, kör nu. Vi har bråttom. Ambulans. Lever hon? Sprit och tabletter antagligen. Skynda på nu. Men sätt lite fart nu då. Kan jag följa med henne till sjukan? Ja. Men vänta. För sista gången här. Och så koncentrera dig lite grann. Vem tog emot samtalet? Karlsson. Berättar du för honom vad som sades då? Ja, det behövs inte. Han brukar tjuvlyssna på allting. Vem har du berättat det för då? Törén. Och? Bara för Turin? Ja, Truelsson och Gran också. Nej. Ja, men för fan, du måste ju skärta lite grann. Ja, men får jag be om lite koncentration nu? När, sa jag? Ja, när vi bytte skift. Ja, vi gick på efter dem. Du berättar inte för någon annan nu? Nej. Är du säker? Ja. Absolut. Ja, ja. Varför ringde du inte mig eller Kronborg? Hör du vad jag säger? Nej, jag vill inte störa så sent på natten. Och hon lovar ju att komma och berätta. Jag måste kina nu om jag ska kunna med. En sak till. Det här som har hänt, det berättar du inte för någon. Inte för någon. Nej. Kommer du ihåg det? Ja. Inte för någon. Och vill ha kontakt med mig så använd inte radio utan telefonen. Ja. Telefonen. Ja, jag vet. Ja. Vad ska vi göra med hunden? Gör det väl. Var är Gry? Han är i Uddevalla på något möte. Jag visar det. Nu kan du gå in i hans rum så hämtar du vaktlistor, tjänstgöringsrapporter och jourhavarens rapport från de båda mordnätterna. Snabbt.
Har du äntligen kommit på något? Jag ska kolla en sak på den. Ska jag hämta Bosse också? Nej, det gör du inte. För nu är det du och jag. Varför skriver alla jourhavande som krattor? Det går ju inte att läsa det här. Får jag se? Månad 1. 12 juli. 23:12. Läs det där. Om du kan. Högt. 23:12. Anrop från Kalander och Gran utanför Laholmen. Slagsmål och bråk. Begäran om transport till stationen. Ja. Ja, just det. Vad säger du om det? Ja, det är ju bara 200 meter till Laholmen. Det kunde de ju ha gått. Nej, men det är inte det. Det är inte det jag menar. Utan, det är ju, enligt vaktlistan så var ju Gran, så skulle ju Gran varit ledig. Nej, men har vi inte kollat alla som är lediga? Ja, i arbetsrapporten, ja, men vaktlistorna stämmer ju inte alltid överens med verkligheten. Gran var i tjänst. Vad är det som inte stämmer? Jag begriper ingenting. Ja, men Gran skulle... Det var inte... Kalander skulle ha gått med Tyrén. Och inte med Gran. De kanske bytte. Ja, ja, det är möjligt. Läs nu det här om lördagen den 15 juli. 22:04. Tyrén bilpatrullerar med Persson. Det är andra mordnatten. Ja, ja, ja. Här, 22:30, här står någonting fullständigt oläsligt. Vem har skrivit det? Det var Karl som var jourhavande den natten, det minns jag. Han sitter där ute. Karlsson! Karlsson! Ja? Vill du vara vänlig och komma in ett tag? Okej. Okay. Ja. Ja. Vill du vara vänlig och läsa det här om du... Tala om vad du har skrivit där. Jaha, det var den natten jag var tvungen att väcka chefen så där vid halv tre tiden. Jo, det vet jag. Men vad står det där? Ja, Peder betyder Persson. Ja, jag förstår. Persson, ledig på grund av vård av egna barn. P's svärmor, hastigt sjuk. Hans svärmor har astma så att då måste ju fru Persson rusa iväg och ta hand om henne. Och då får Persson i sin tur ta hand om alla barn. Det är inget ovanligt. Nej, jag förstår. Var är Gran någonstans? Gran, han är ledig till 2. Ja, tack. Det var allt. Bror Karlsson, vi kommer mycket snart upp välskrivning på schemat för jourhavande. Tack. Då var alltså Tyrén ensam den natten också då. Du kan gå din väg nu. Ja, jag har order att stanna tills jag blir avlöst. Du kommer eller du kan gå. Jag stannar. Mm.
Var är hon? Där nere. Hur står det till? Larsson påstår att fru Byman Sylvander har återsett den här fyrholmsmannen. Kan ni säga var och när? Jag har ingenting sett, ingenting. Ja, men du sa ju till mig att du hade känt igen honom. Nej. Det var så länge sedan. Får jag göra fru Byman Sylvander uppmärksam på att ert vittnesmål kan bespara ett människoliv? Kan ni säga var ni såg honom och när? Ja, men svara nu då. Gå härifrån. Bad den här mannen? Titta nu, uppmärksamt. Bad är denna man? Gå härifrån och säga! Ge er iväg! Försvinn! Försvinn! Varför sa han inget om vad han ville? Ja. Nu har vi väntat här i 20 minuter. Nu går jag in till mig. När han kommer får han ropa. Förlåt, ursäkta mig att jag är sen. Ja, vad är det frågan? Det var bra att Gran kom. Tur att jag var hemma just nu. Vad är det som har hänt? Natten till den 13 juli, mornatten, så skulle du varit ledig. Men du var i tjänst. Varför det? Är det någon som har anmält mig för något? Nej. Svara på min fråga. Jag minns inte riktigt. Enligt jourhavande så var du med Kalander på Laholmen. Ja, det stämmer, det är riktigt. Kalander skulle ha gått med Turén, eller hur? Ja, vi bytte, va? Turén hade plötsligt träffat någon tjej, va? Och han skulle ta ett pass för mig sen. Godkände jourhavande befäl bytet? Men det brukar ju aldrig vara något problem. Turén har skrivit i sin tjänstgöringsrapport här att han arbetade den natten. Han skrev väl fel då? Det kommer mycket snart bli en obehaglig upprustning av ordningen på den här stationen. Och sen såg till. Det här samtalet behåller du för dig själv. Du får inte nämna med ett ord att det har ägt rum. Inte för någon på den här stationen och inte för någon utanför heller. Men varför? Ja, det får du reda på sen. Nu kan du gå. Ja, det. Det börjar likna ett sprucket alibi det här. Vad gjorde han den andra natten? Han var ensam då också. Ja, enligt jourhavarens rapport, ja. Ensam patrull, du kan ju läsa här. Jo, visst fan, det var det jag inte kunde läsa. Ja, jag glömde bort det. Men det var synd. Ja, vadå? Alltså, han träffar en tjej en natt, så patrullerar han ensam i en bil en annan natt. Det är en ganska liten spik att koka en soppa på det. Vad vet du om Turén? Han ränner efter Gryts dotter, Rebecka. Så han från Borås. Vad vet du? Han gjorde militärtjänst i Karlsborg. Som fallskärmsjägare. Åh, fan. Och i Kebalviken ligger en kvinna som blev skräckslagen när hon fick se den här bilden.
Det kanske är dags att sätta bevakning på Tyrén. Det gjorde jag för 3 dagar sedan. Va? Varför har du inte sagt det? Nej, jag... Vi kunde inte riktigt motivera det då, så att säga. Så ville jag inte diskutera det heller med någon, så att... Det var en känsla bara, som jag hade. Vet Gryt om det? Nej, jag vet ingenting. Men vi vet ju ingenting. Vad vet du mer om Tyrén? Ja, han fiskar någonting här nere i vattnet ibland. Laxöring. Han är ganska duktig. Har en komplett laxfiskutrustning som han vet att använda också. Det är inte helt otänkbart att han skulle kunna ha varit i Norge i något tillfälle och fiskat. På en liten plats som heter Säbe? Ja, till exempel. Inte en gång till. Den vägen. Bilen är sönder. Det finns flyg. Det går inte att flyga dit. Du ska starta från Näsingen om en timme. Fru Gerdin. God dag. Det här var polischef Jörgensson. Ja. Kommissarie Gryt hade ju lovat att komma hälsa på. Han kanske inte hade tid. Nej, han är i Uddevalla idag. Jag var lite angelägen om att få visa ett fotografi för fru Gerdin. Vad är det för fotografi? Ja, vi söker en man som bör ha funnits i båda flickornas bekantskapskrets. Känner ni igen den här mannen? Så är det här man köper fiskekort? För flua? Ja, för klockan 18. Grannar på Östergatan. Ja, hans pappa var sprutlackerare på Electrolux, men han var tvungen att sluta. Han fick något allergiskt. Ja, pojken är 10 år där. Är det han där? Gäller det bara fjolårets fluefiskare? Ja, hur många namn kan det röra sig om? Ja, det är 6 fiskare i 4-timmarsperioder och 5 perioder i dygnet. Det blir 30 namn per dygn. Från maj till september. Åh, herregud, det blir 3600 namn. Ja. 0400-0800 Roy Andersen, Molde, Erik Gränning, Molde, Per Björkhaug, Molde, 20-0-0-2-4, Odd Spjärkevik, Leksnes, Kjell Karlsson, Cykelvän, Bror Tibas, Tellesyd, 0400-0800 16-0-0-20-0-0 Sivert Tyrén, Borås. Hvordan går det? Napper det? Ja. Men det är inte säkert att man får någon fisk för det.
Känner du igen mig? Vad vill du nå? Mellan den 23 och 30 juli i fjol var den här mannen här uppe och fiskade. Känner du igen honom? Sivert Thurén. Ja, han leide en hytte en uke. Han varit här för? Ja, ett par år. Träffade Solgjärn? Ja. Ofta? Det vet jag inte. Är det han? Nej, ja, vi bara kollar honom. En bland många andra. Stod det något om honom i dagboken? Det finns ingen dagbok. Det fanns ingen, menar du? Nej. Kan vara båda två. Den här då? Tycker jag inte så tokig. Den är fin. Ja. Den kan du också. Varför finns det aldrig någon mat här i huset? Det var precis vad jag frågade Becka för 10 minuter sedan. Och då sa jag, vet du vad ett hembiträde kostar? Om du hade haft vett att öppna en speceributik istället för en kläbutik så hade vi kanske haft varuprov som gått att äta åtminstone. Lägg av. Mm? Kan vi inte gå ut och äta då? Nej, det är för dyrt. Då bjuder jag. Då bjuder du? Mm-mm. Ja, det var en annan femma. Rutt eller vitt? Rutt för mig, tack. Mm. Ja, tack. Det blir bra. Det ska bli gott. Det ska bli gott, ja. Billigt. Thurén sitter där borta. Kan inte vi bjuda hit honom? Vad tycker du? Ja, varför inte? Mm. Mm. Hej. Vill du komma och sitta hos oss? Ja, det är väl en... Jo, kom. Tycker du? Ja. Kan du komma in till mig en liten stund? Ja, visst. Ja, jag ska bara gå till här. Det är ingen brådska. Jag tror det sen. Okej. Okay. Nils! Nils! Är det du? Hej. Ja, förlåt, jag skulle ha hört av mig, men vi har haft så mycket att göra. Jo, jag förstår väl det. Kan vi gå någonstans och tala med varandra? Vadå? Jag hade besök av din chef igår. Han visade ett fotografi. Jag antar att du har en jävla bra förklaring. Till vadå? Till vadå? Här får du mig att framstå som en jävla idiot. Min dotter är kanske hotad till livet och du säger inte ett ord till mig. Vem tror du att du är? Gud fader själv. Ta det lite lugnt. Nej, det tänker jag inte göra. Men du, din dotter har inte gått en meter de 3-4 sista dygnen utan att varit övervakad. Vad menar du med det? Inte Thurén heller. Visserligen så tappar vi honom i förrgår natt, men det ska inte upprepas. Och från och med idag så har vi 6 spanare som avlöser varandra dygnet runt. Vill du vara snäll och berätta för mig vad som har hänt? Jag har gjort vad jag kan. Det här är kanske vår enda chans. Beslutet är ditt.
och bara ditt. Och Camillas förstås det. Tyréns vikariat går ut om en dryg vecka. Vi har inte många dagar på oss. Nej. Okej. Okej, om övervakningen är så effektiv som du säger. Men vi säger ingenting till Rebecca. Och inte till Camilla heller. Ja, de har någon slags överhörning sinsemellan. Det skulle inte gå att berätta bara för en av dem. Vill du skriva på här sen? Mm. Vet Lisa om det här? Vi har lånat ett rum hos henne. Varför man kan se över Strömsån direkt in i Tyréns lägenhet. Så du är alldeles säker då på ditt beslut? Ja. Och du är medveten om att du har valt själv då? Jag tycker att det är fel. Jag förstår inte varför jag lät mig övertalas till det här. Jag kan inte hjälpa att jag har fått veta för mycket. För det är ju så att om jag vet så är jag medskyldig. Där får du avgöra själv. Det är som ni spelar ett spel. Hur då? Ja, som om Rebecca inte var levande, som hon är någon slags attrapp. Pappan har ju gått med på det. Annars satt jag inte här. Annars satt du inte här. Ja, sluta nu. Nej. Märk inte ord åtminstone. Känslomässiga krymplingar, det är vad ni är. Allihop. Du, jag försöker bara göra mitt jobb. Måste jag slå trumf nu? Ja. Mm. Vad är det här? Jag vann. Du fuskar. Jag vann. Ja. Så det sa. Ja. Jag tror inte vi har spelat kort tillsammans sen jag var liten. Jag börjar bli rätt, ja. Jag ska bara ringa ett samtal. Till vem då? Så här dags. Ja, jag kommer strax. Hur kan du låta honom gå ensam ute på stan? Han vet att vi har ont om folk. Låt jag de andra gå ensamma och inte han, så blir han misstänksam. Och för övrigt så är han inte ensam. Vet Gryt om det? Det är han som har gett orden. Du är bra på att tubba Gryt. Ursäkta mig. Vad menas? Du vill bra gärna vinna det här. Inte sant? Vill inte du? Inte till vilket pris som helst. Hur var det med Rickard Hyllinger? Vem tubbade vem? Och vem ville låta ändamålet helga medlen? Ja. Vad sitter du här för? Jag väntar på Rebecca. Hon har väl gått hem? Va? Hon stängde för en timme sedan. Klockan. Men fan, hon lovar ju komma hit direkt efter jobbet. Det är säkert okej. Är du absolut övertygad om att hon inget ska veta? Ja, men... Hon skulle inte kunna hålla masken. Ja, dessutom tror jag att hon är förtjust i killen. Säg till henne när du ändrar. Ja, men
Det här är kanske vår enda chans. Han sticker om en vecka. Ja, tyvärr. Men nu sticker vi. Åtminstone du. Vem är blommorna till? Till någon som inte älskar mig. Vad är det för datum? 2 augusti. Då har jag glömt att köpa något till Camilla. Ta den här. Bra! Hej, kommer vara med! Nej, jag orkar inte. Du är död! Ja. Vad fan är det för jävla regler? Vad är med såna? Rosor! Tänk att du kommer ihåg det. Jag får nog gå nu. Hur ska du gå? Jag ska ju flytta snart. Måste ju städa. Det är väl inte jag som stör? Nej, inte alls. Hej då. Hej. Hej då. Jaså? Ja. Har vi verkligen så ont om folk på station? 79. Ja, då ska vi se vad han har för sig. Jag tror han är på väg ut. Gilbert, kom. Ja, Gilbert här, va? Du har tappat honom. Kolla porten. Är du arg på mig? Nej, det är säkert. När slutar det? Ja, då kommer jag hämta dig. Ja, men då jobbar ju jag. Du, jag har en kund som väntar nu. Vi hörs sen. Okej, vi ses. Hej då. Du, här krockade jag en gång med cykeln. Jag slog mig som fan. Alltså? Vi bodde här uppe, vet du? Jag vet. Du, kan vi inte gå ut på Korpeberget en stund? Nej, jag har jobbat över hela veckan. Nu vill jag gå hem. Ja, men jag måste få snacka med dig. Alltså, det är viktigt. Imorgon? Nej, nu. Här lekte vi indianer och vita. Jag var alltid indian. Jag undrar om de kan se oss där nerifrån. Med kikare. Vilka då? De vita? De klättrar nog i berget nu.
Vad pratar du om? De skuggar mig. Jag tror det i alla fall. Men de kan inte höra vad vi säger här. Varför skuggar du yra dem, va? Jag vet inte. De följer efter mig hela tiden. Kommer närmare för varje dag. Mår du inte bra? Det är jag som har haft ihjäl dem. Varför säger du så? För att det är så. Det är jag som har haft ihjäl flickorna. Sluta. Nej, stanna! Jag vill att du lyssnar på mig. Har du sett dem? Ja, de är där framme. Du måste gå till polisen och berätta. Eller till pappa. Annars gör jag det. Nej, det gör du inte. Varför berättar du för mig? Det har jag ju sagt. De står och väntar på mig överallt. Jag vill inte sitta inlåst i någon fängelse eller dårhus. Om du är sjuk får du vård, inte fängelse. Jag är inte sjuk. Jag bara hade ihjäl dem. Det är klart att du är sjuk. Det bara blev så. Det är i Costa Rica. Nej, det blev inget VM. Jävla militärer. Ska ni åka bil? Ja. Nej, jag har så jävla ont i fötterna. Kan inte vi byta pass då? Får du fråga Gryt om. Vad är det? Ingenting. Gryt bor här nere vid sjön. Ja, jag vet det. Bor inte Jörgensen här någonstans också? Ja, han bor i det här bruna huset här. Jag skulle få låna några flugor av honom. Ska vi se om han är hemma? Ja, ja. Men raska det för fan. Ja, ja, visst. Stationen kom. Granen har tappat Turén. Var är, ja visst, var är Gryt någonstans? Han är väl hemma. Hon till skyn som är. Ja, bra.
ingenting. Ja, det här. Nej, det fattas några. Ta och ring Gryt igen så du bussar sig. Hur fan kunde du tappa honom? Och mitt framför Jörgensons dörr. Du? Om det hade varit du som tappat honom hade man aldrig behövt ställa den frågan. Rebecka? Inget här. Hon är hemma. Ja, hon och Camilla håller på att städa hela huset. Va? Ja, ja. Ja. Rebecka! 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 Håll käft! Rebecka! Och skyddsvästar tar vi med för säkerhets skull. Och lägger dem i bilen. Ja, är det några frågor? Nej. Jag kommer tillbaka om ett ögonblick. Är det okej om jag går på muggen med något annat? Klarar du det själv? Vad är Rebecka? Hon hänger tvätt. Hon är inte där. Ni vet var ni. I det här området har han syns. Där borta, nere vid sjön, den gamla sågen. Ta med hunden. Gunnarsson, du blir kvar här. Gärna följer med. Var ska vi? Du får se! Har du ett vapen? Oh, ja. Vad är det? Fem, sex, sju, åtta. Där uppe. Du, Blomgren, går in. Gryt och Gran följer med. Ni andra tar sidorna.
Okej. Turin! Ge dig! Du har inte en chans! Du är omringad! Hämta en megafon. Såg du Rebecka? Nej. Nu gör ni som jag säger. Annars dör hon! Lägg alla vapen här. Alla nio. Och nu med en gång, allihop! Gryt! Du också. Jag har inget vapen. Jag har hans. Gran, ta vapen och så lägger dem i bilen. Skynda dig då! Jävla tur! Du kunde ha skjutit ihjäl honom. Inte på 10 meter. Ja. Skicklig, Larsson. Bra. Tack, chefen. Du kommer för sent. Och så skjuter du hål i nya bilen.
Släpp kvinnorna! Ja, chefen. Du ska gå hem och packa din väska och din pistol. Varför det? Därför att du ska vara på Landvetter imorgon bitti klockan 7:55. Varför då? För flyg till Costa Rica. Militärrevolten är avblåst och det blir VM i pistolskytte som planerat. Är det uppfattande? Ja, då får vi ta och hissa, Lars. Ja, visa vad ni går för nu, gubbar. Ja, det är vi. Kom igen.